Так, то есть, action.
Jag måste gå som vanligt. Problem. Jag har ingen internetuttagning. Så. Jag vet inte vad jag håller på med. Men nej, det var den sista. Okej, jag ska gå ut nu. Nu kommer en hel familj. Nu kommer en hel fucking familj. Jag måste fan. Innan det är för sent. Aha, då ska vi inte hit. Snören som blåser av hans glas som är vid min port och blåser av vår dörr. Titta! Hon har blåst! Hon har blåst vårt golv! Titta! Det här min fina doft kommer ifrån. Vem är det högsta? Ja. Nu måste jag falska att jag inte spelar in. Tur att jag gör så att jag... Att det ser ut som att... Jag inte filmat.